Hejsan och välkomna till ännu en spökjakt. Och Johan, du kan ju berätta var vi är idag. Vi är i ett hus i Sörmland. Huset är från 35 och det har väl hänt en hel del i huset under den här tiden. Ni har väl hört lite hasningar på golvet, lite knackningar, lite konstiga grejer. Men tvål hörde jag. Ja. Som försvann. Lite speglar som ramlar ner och lite fladder i sovrummet. Ja. Typ. Vi kommer göra en liten undersökning rum för rum hade vi tänkt. Så får vi se vad som händer och sker. Då ska vi gå iväg och titta på lite husgrunder, va? Ja, lite miljöer överhuvudtaget i skogen. Ja. Det finns en ja. Det har väl hänt lite aktiviteter där vad jag förstår. Folk har väl känt lite närvaro vid de där. Absolut, och det finns till och med dokumenterat i hembygdsböcker på den här orten. Ja, det har bott ganska många runt omkring som har gett sig till känna, tror vi. Det finns ju någon Erik Lind som har blivit halshuggen någon gång. Ja, och inte här men han har bott här. Han har bott här. Får vi se om vi stöter på Erik då. Då kör vi. Nu går det. Och hundarna reagerar här också. De har lagt sig här, säger en som brukar gå förbi. Ja. Får du vibbar, Johan? Ja, nu vill jag lägga mig. Nej, va. Nej, men skumt det där. Det är djuren alltså, det är djuren. Ja, men de är känsliga. Känns det något? Nej, alltså djur är ju känsliga. Ja. Nej, jag brukar inte känna något. Ja, just det. Gamla husen. Det är grunden. Okej. Vad var det för vad är husgrunden här, eller nej? Ja. Jag vet inte var skorstenen ska vara någonstans. Det kan jag inte riktigt. Jag bara tänkte att här är en plats. Ja. Kör lite med de här EMF-grejerna. Är det någon här då? Vi kan ju blippa någon gång så kan vi komma tillbaka lite senare. Som ni inte känner för nu. Det är för ljust. Ja. Ja, men det här kan ju vara värt att gå tillbaka när det är lite mörkt. Det var inte långt där. Nej, det är inte långt. Tittar vi. Det är det som är lite som är intressant. Vissa gånger då är det aktivitet och sen andra gånger då händer det ingenting. Det är lite bevis på liksom att det inte är så lätt. Kör sista nu då. Kom till mig. Klippa en gång. Kom igen. Nej. Nu har vi råkat på trubbel här. Nu... Ja, jag ser ljuset. Matilda är borta. Matilda, skrik. Vad sa du? Skrik lite. Ja, det är jättesnårigt här. Vi letar efter en husgrund. Här kommer Matilda. Och självklart var jag tvungen att gå igenom det snårigaste. Ja. Har du hittat någon husgrund? Nej. Men det var minst slappigaste borta. Du får alltid de jobbigaste ställena. Va? Du får alltid de jobbigaste ställena när jag är på så springa i snö. Buskar. Johan kan bo i skogen. Ja, det blir lätt. Nej, det är kärr där inne. Ja, vi måste tillbaka. Kommer om deltagarna i nya Robinson. De är trötta. Ja. Hungriga. Nej. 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 Jag röstar ut mig själv. Nej, bra. Nu har vi kontakt här. Hon har fått. Oj, jäklar. Det är någonting här. Kolla, kolla. Du har ingen mobil på dig? Nej, jag har ingenting på mig. Här är Erik. Johan, fram med värmekameran. Om någon fick. Är det Erik som är här?
Häftigt. Erik Lind. Kan du gå upp ännu högre på mätaren? Ta tag i den där gröna lampan. Som... Sjukt. Jag kan ta den. Det är ju Värsta utslaget här ute. Ja. Det är ju jättemärkligt. Min händer ingenting. Nej. Kom hit någon med annan. Matildas då. Ja, nu försvann det typ eller? Är det där? Jag går upp rött där. Ja, för det är väl ingen el här va? Nej, ingenting. Det händer ingenting för dig. Nej. Helt På vilken mätare? bara nummer den. Ja men då var det. Men det är bra. Det är Då är det bra. på en annan mätare. Ja, Det är på nummer 2. Ja. då är det någonting. Från att inte det IR nattkameran men nu då. Någon som följer med. Ja, Vi trodde att du var... Nu, här kommer det på den igen. jag såg det. Ja, här är det någonting. Det är någonting där. Ja, och hon också. Ja, nu har vi kommit. Vem är det som är här? Nu har det varit på 2 liksom. Och då är det inte batterierna va? Nej, Vad ska det bara på din? den ska inte hålla på så heller. Erik. Det behöver inte vara det. Det kan vara någon annan. Oj. Oj. Den är uppe på rött liksom. Vad händer då? Vad menas med det? Ja, det är jättestarkt. Är du man eller kvinna? Men vad fan här liksom? Är du man? Är du kvinna? Är du Erik? Ta tag i de gröna lamporna igen. När flyttar du sig? Är det? Ja, lite grann. Erik. Är det här? Ta dem ner mot marken om det kan inte ligga någon ledning där va? Nej. Då skulle de ha gått upp nu. Om den går så varmt. Gå vidare så får vi se om vi... Ja, vi har någon med oss här. Oj, nu är min igen. Blippa på nummer. Vi har någon med oss här nu. Är den blippa eller? Ja, vi gjorde precis. Och då, Det här är ju häftigt med månljuset. ja. Nu blippar det. Ja, du ser. Nu är de igång. Det har inte blippat en enda gång när vi var på väg ut. Så Ja, det är ju lite märkligt. Eller hur? Ja, plus att nu kan det inte vara el som det följer efter oss. Nej, just det. Det följer efter oss. Vi får sätta på stanna. Ta den. Ja, kan du ta med det här hem sen? Jag lovar att ta med mig allt. Hjalmberg, vad har Kan hänt? man inte göra så incident? Ja, vi skulle gå mot Erik Linds torp, men vi hittade ju inte det. Det var ju så jävla oländigt. Ja, vi Men sen- blev utlurade. Vi var utlurade. Men vi hittade något annat. Ja, sen när vi kom ut på ängen så var det lite utslag Ja. på EMFen. Det var lite märkligt. Ganska Det mycket. kom lite då och Titt då. som tätt. Titt som tätt. Mm. Precis som de följde efter oss. Så vi får se. Ja, men vi kanske går tillbaka lite senare i natt. Mm. och checkar. Yes, då har vi redan kontakt. Om det finns någon här, kom tillbaka till den gröna lampan. Ta på den. Du kan fråga själv om det. Jag tänkte liksom bara inom mig att det
det är okej att komma fram ungefär. Jaha, Precis, ja, man lite så bara här, vinklade välkomna till. lite. Ja. De känner er, eller vem det nu är. Jag fick lite kontakt där. Bänka till. Lite. Oj. Så försök om ni vill locka fram. Ska vi gå hit då? För Kan vi gå in i nästa rum där. vad händer nu? Jag satt en rörelsedeckare där. Men det är bara om du går innanför den där. Den kommer släckas. Där har vi någon hotspot. Eller på golvet så är det va? Blinkar med en rött. Gör den? Vart är det? Vart är det? Vart? Ja, där är soffan. Blinkar den? En gång. Upp till rött. Och det är max. Är det någon i soffan? Rör det gröna igen. Den gick upp till rött den här. Jaha, I soffan. Här. okej. Vad heter morfar? Robert. Finns det någon Robert här? Om det finns någon Robert, ta på den gröna lampan. Att det bara går upp ibland och sådär. Det är, bara, Ja, men det är något i alla fall. det är någonting här. Du ser ingenting Matilda eller? Nej. Nej. Kan ni röra vid de gröna lamporna? Jag heter John och sen är det Johan och Matilda och vi är gäster här. Och vi vill inget illa. Men vi vill gärna prata med er. Ska jag byta rum eller fortsätta? Mm. Det är väldigt tyst. Ja, precis. Men det kan ju ta lite, men du har ju ändå varit framme nu i 2 rum och lite nosat. Mm. Var det igång mycket eller? Nej, jag hann inte se. Så... Nej. Nu blinkar upp till 3:e. Ja, Till det 3:e. är ändå rätt mycket. Mm. Och det är inte rött va? Mm. Ja. Men bara en gång sådär. Mm. En gång. Gå in här. Har vi haft någon kontakt där förut i det här rummet? Har ni känt någonting? Nej. Nej. Man hör lite så här småduns, men det är katten. Man kan ju gå runt lite och sen hojta någon till om någon får någonting i något. Bil. Ja, det blir klarlys. Ni kan även göra något ljud ifrån er. Så att vi vet att ni är här. Typ knacka eller något. Det knakar ju ovanligt lite i huset. Annars brukar sådana här golv vara väldigt
Eller hur? Ja, det knakar inte ens när jag går här liksom. Nej. Var det här på toaletten? Så. Make Game of that one. Ja, kolla. Fast den är ny. Mm. Kanske så här gammal indiansk begravningsplats. Ja, precis. Det är så mörkt att se. Nej. Becksvart. Ja, det var här inne en tvåltub försvann. Och sen, Tvålpump. det var på tvålpump och sen kom den tillbaka helt plötsligt. Så det var skumt faktiskt. Det är väldigt varm och så trevlig känsla. Det är inget Golvet är ju varmt. Jag tänkte just känslomässigt. Ja, det känns ju så, eller hur? Ja. Det var med. Det har ju känts så någon gång när jag gått utanför att jag får såna här rysningar. Alltså att det blir väldigt kallt. Ja, men det är exakt. Mm. Men det här känner jag inte här inne nu. Du är ute. Ja, Vi får men gå ett tid. varv runt huset sen och kolla. Alltså lite längre bort. Den här. Du har lagt alla grejer mitt på golvet. Liksom. Det är ingen som får något utslag. Nej. Det är lugnt. Det känns lugnt. Okej, ska vi dra oss uppåt? Mm. Yes. Varför har hotspots här då, som har känts obehagliga eller något sånt där? Här inne. Här inne. Är det sovrummet? Finns det någon i detta rum? Kom fram till våra lampor. Nej, det är väldigt vad det är dumt här. Mm. Här har det fladdrat, men det har visst gett sig. Ja. Men det var ju ett tag sedan. Men det var något där nere. Har vi någon här? Ska jag byta rum? Ja. Finns det någon här ute i det här rummet? Blinka till. Ja, inte längre. Det var väldigt svagt. Är det här ditt rum eller? Ja, vi kallar det. Fick du ett slag? Ja. Den håller ju på hela tiden konstant där. Ja, men hos Evelina. Evelina har ju bott här. Ja. Känner du något? Nu har ju du också 2 pluppar. Nej, oj. Alla har såna konstiga känslor i kroppen. Har du något? Har du det? Ja. Oj då. Nej, men det är inte Inga- obehagligt. Det känns bara Vad känner du då? otroligt tungt i hela benen. Prova om ni drar dem mot golvet. Så är det inte någon sån här elledning eller någonting. Nej, den blir svagare där. Så. Mm. Vad betyder det att den inte... Nej, men då är det ju alltså, hade det varit en elledning hade den legat i golvet. Då hade det ju varit fler pluppar neråt. Nu hade du ju mer, alltså där i ditt knä. Det är ju så att den sitter här. Oj, nu blir Nu jag är det 3. Nu! Ja, Nu är det 3. Bra! Det är bra vi ser att du är här. Oj, nu går min också Ja. på 3. Så ja! Jag känner ett tryck i öronen. Gör det? Ska vi testa att dra igång? Ska jag hämta knuten? Mm. Jag mår bara bra, jag är bara glad. Mm.
Du blir lite som jag. Ja, Ja. jag är bara lätt. Ja. Och Evelina är tung. Där också. Nu gör det ont här i typ här på mig. Kolla här. Ja, nu går den upp. Oj. Ja. Och nu får jag Här säga är det tryckband. Kolla. Titta. Ja, det är ju otroligt. Ja. Brukar Varför inte går det han här upp på hända? 3 där för? Det är konstant på 3. Det brukar ju mest blinka. Nu går han nästa. Nu går han ännu högre. Därför. Det är inte så vanligt att alla 3 lyser samtidigt. Inte så här mycket. Nästan. Kolla, så fort man går upp här försvinner det. Men sen Varför lägger han sig där för? försvinner det. Här är ingenting. Ja. Oj, titta här. Nej, fy. Nej. Usch, obehagligt. Är det mot dig, Evelina? Det är mot dig, Evelina. Har du mobilen på? Nej, Alltså på Ingenting? jag har ingenting på mig. Nej, jättemärkligt. Men blir du så trött? Det här är obehagligt faktiskt. Är det där? Ja. Om jag håller i den där, vad händer då? Ja, det är någonting där. Om du bara går ifrån en gång, Om du Evelina. kliver ut ur Ska jag se om de drar sig till dig? Nej, det ligger här. Det ligger här. Här är det... Oj! Oj, här är det rött. Men vänta, sängen den här nu då? Är det sån här el... Oj, Är det nej, någon... nu blir min röd. Nu är den röd. Ja, men det måste vara någonting där. Det är ju såna här sängar med el i. Som du kan höja och sänka. Men är det... Där har vi nog. Har vi Ja, Nu har vi löst Kolla museet. här. ja, just det. Nej men vänta, om du reser dig Walter så... Om du reser dig. Har du kontakten? Om du ur den här. Ja, Det var det. där var det. Vad var det? Du kan vara lugn Nina. Att var just på ett ställe. Men du blev ju alldeles tung i bilen. Ja. Men det är ju bort hela vägen sen nerifrån. Ja då, men man kan ju bli påverkad i alla fall. Men det där var ju lite sådär... Ja, då kör vi igen då. Om det kommer tillbaka nu. Mm. Johan, ska du avvakta med knackna eller? Ja, det var ju en elsäng. De börjar pipa på rött och allting. Ja, Det var väldigt spännande. ja, det var verkligen spännande. Men nu... Det är väldigt långt här inne. Ja. Det tänker man ju inte på att det är el i sängen. Nej. Nej, för den här är... Nu är det ju här bara ett gästrum. Men här har ju du sovit. Ja. Här har ju du haft lite jobbigt att sova. Och här har det stått någon i dörren, har du tyckt. Okej. Åh gud. Vadå, att du har känt dig iakttagen på något vis, Ja, eller? jag har inte känt mig ensam. Nej. Vad säger du? Jag tror inte det är sängen. Jag har ont här. Ja, men vi drog ur sladden. Ja men alltså nu har jag ont här. Det sa ju han också att han hade ont i, fick tryck i öronen. Ja, ja. Nu har jag ont på sidan av Ja. andra örat på sidan här. Ja. Jag känner mig bara glad. Hur känner du dig Johan? Glad. Som vanligt. När jag är på spökjakt. Ja. Så jag kände något tryck i huvudet. Mm. Och du blev ju trött. Nej, jag är fortfarande varit hela... Men hon har ju sovit här och här har hon inte känt sig ensam. Mm. Fast det här är ju ett nytt rum. Ja, det är en gammal vind naturligtvis. Ja. Men det är ju ett nybyggt rum. Men en gammal vind där är ju... Jag får när jag ställer mig här, jag får fortfarande tryck i huvudet. Okej. Det här är inte där nere. Nej. Där, precis där. Ja. Mm. Ska vi vidare? Inget i huset. Nej, men det är väl skönt. Ja, precis. Det Men är... vi kan ju gå, Ja. vi kan ju gå ut en sväng. Ja. Vi kan ju ge oss av ut då. Då ställer jag... I kalhygge. Ja. Okej. Då går vi. Titta, månar. Oj, vart är vi? Det är rena. Vad månen lyste upp fint. Ja.
starkt till och med. Ja, faktiskt. Men vi ska vara till där huset har legat, Anneli. Vad hände? Nu blinkar den upp ända hit. Vart det rött eller? Ja, det var det. Matilda, ställer rampodden framför marken där. Nu. Då har vi kontakt igen. Ja, kontakt. Så. Kom tillbaka till lampan. Vad är det som blinkar? Den blinkar. Bra, ta på den igen. Vad blinkar det för något då? Grön. Grönt. Då är det någon där. Nu blinkar min till. Bra. Nu är det någon som tar på den där. Bra, ta där igen. Det är hos dig det blinkar mest. Ja, det är... Jag gillar tjejer. Är det någon... Är det Erik? Nej. Nu blinkar min lite här. Kom här, kom. Ja, min blinkar nu. Efter 3:an. Okej. Ta på den igen. På den gröna. Jättekonstigt det. Ja, bra. Det ändras ju hennes ben. Ja, men den mappar lite fel. Men det skulle vara coolt om det kommer upp en gubbe till nu. Mm. Du är ensam fortfarande. Oj. Oj. Bra. Härligt. Kan du visa det för oss? Får du någonting på värmekameran? Nej. Ja. Nej, nu försvann det. Gillar du tjejer? Det är bara på tjejer nu. Får ni några utslag? Nej. Du får inga utslag. Nej. Jag är inte pratglada. Nej. Nej, det är någon annan än Erik. Och där var det igen, va? Mm. Jäklar vad hon får det. Mm. Nu är det rött igen. Nu är det rött. Det är bra, vi ser att du är här. Känner du någonting i kroppen? Men jag tror att det är tvärtemot känns det mycket lättare på något sätt. Någon sån här positiv energi typ. Vem är det? Är det inte Erik? Vad säger du? Bara på Evelina. Det är Ja. jättekonstigt. Ja. Är du här nu igen? För det är bara på hennes liksom. Ja, nu kom det upp en gubbe bredvid. Ser du? En liten gubbe. Han du se den? Nej. Ja, jag filmar hela tiden så. Det kommer upp en liten gubbe. Står du här bredvid oss nu? Visa det på våran mätare där. Någon lampa. Det kommer upp så här liten jäkla gubbe. En liten jäkla gubbe. Nu har vi ju inga... Oj, Där sa du något igen, så det. ja, det blixtrar till en gubbe där. Ja, nu ser bra! jag- Bra, nu ser jag att du är här. Gör så där igen. Ta energi från mig, så nuddar det röda igen. Det är jättesällan när det går också. Bra! Mera! Får något foto? Är det något kallare på den här eller nej? Nej. Fast sen då skulle jag köra reagera kallare. För nu har den gått och det är olika. Den här måste vi 4 nudda. grader är den. Ja. Har du som pep med? Ja, när lyser blinkar nu. Tänker det. Vad vill du för något?
Gå lite närmare. Ska jag gå nu? Ja. Ta på den där röda igen nu. Så vi ser att du är Vad är det här. som piper? Det är den. Vi ser ju att du är där. Du bara Nu försvann någon från bilden. Här är jag trycker öronen igen. Har du? Ta på den röda nu igen. Och där kommer gubben. Ser du? Nu står den. Och nu är det en gubbe Det är en på bakom. gräset där. Vart då? Den är typ Bakom. på den sidan. Och så är det ett vildsvin. Ja, Men är det hon som är där bakom eller? ja, hon är där bakom. Så den är typ mellan Rampodden och Hanna. Okej. Är det inte hon som är längst fram? Nej, hon är längst bak. Nej, för hon såg illa. Det är den där som är där fram. Ja. Ja, vad håller han på med? Gå fram till den röda nu. Vi ser det här i våran skärm. Fan, det är en jättekonstig gubbe. Va? Han kryper ju typ eller någonting. Ser som Kryp fram till den röda nu. Ett djur. Ja, men vad gör Men han han? rör sig, eller? Ja. Rör sig en sprattfull som används som blikt. Ja. Vad är det? De dansar båda två. Ja, jag måste... Den är försvunnen. Nu är han borta. Kom och dansa med Matilda nu, Erik. Jag provar bara få upp värmen. Ja, Oj. och där var han. Ja, Där. Han var på sidan, på kom hit Evelina. ut med armen. Ja, han var på den sidan, där armen. Ta tag i Matildas arm. Kom och dansa nu. Ta chansen nu. Där. Nu blinkar min också. Jag såg att det var Ja, en, den- Blinkar den? Nej, jag såg att det var en till där den kom upp en nere gubbe på där. marken. Fast den Vi var- såg det. Försök att dansa nu. Så jävla trött i armen, alla. Får jag lov, får du säga? Nej. Det är den som ska göra det. Ja, just det. Där. Nu blinkar det igen. Nu blinkar det här. Ja, det blinkar. Mm. Oj. Du vill inte vara hos Matilda? Nej. Då går jag. Sjukt, den jagar henne. Mm. Jag hoppas den stannar kvar här i alla fall. Kan det gå upp till grönt eller till rött? Bra, ännu mer. Bra. Rött. Rött vill vi ha. Rött. Allt vad du kan. Ta här. Oj, ja, det är rött. Var det rött? Eller? Ja. Men du är mottagligast i familjen. Oj jäklar. Ja, det är jag. Men du ser hon drar ju till sig. Mm. Vad var det nu då? Nej, men det här känns det väldigt enkelt. Det känns liksom... det känns glatt på något sätt. Glatt. Ja. Mm. Ta lite utifrån så om man får med någon. Oj jäklar. Kanske Oj. ett glatt. Är du ett glatt spöke? Ja, det tror jag. Jag är också glad. Det håller på hela tiden där. Om du sätter lite på huk så han kommer fram. Åh, han är ju... Mm. Ta tag i den. Ta på den röda lampan också. Om du kan. Spännande. Ja. Lite sådär. Walken ändå mycket.
Va? Ja, här händer det mycket på åkern. Ja. Blött det var. Nu vill man ju bara se någon så här, vet du, sulett och någon gubbe som kommer gående i dimman där liksom. Med lie. Men länkar. Han är här. Man får gå rött till och med. Är det här igen? Märkligt. Ja, där igen. Så skumt, varför? Ja, kanske följer med oss då. Ja, rött också. Ja, han är efter. Ja, han följer efter här. Hon får upp ett rött. Det är hårt att vara spökjägare. Ja, först skalhyggen och... Ja, det där det tog man ju slut. Ja, har jag haft något mer? Nej. Den stannade där. John, jag fotade faktiskt rem på den. Ja. Och jag hittade, det var så här värmpunkt bredvid. Ja, det är konstigt. En varmpunkt alltså i gräset? Ja. Ja, det är konstigt. Det måste jag kolla på. Hur stor punkt? Ungefär som den borde. Och när den håller på att pipa så eller nej? Jag tror det. Det behöver inte vara något motledigt. Nej, det här känns snällt. Som det var sån aktivitet. Jag kände ju 300 också, så står det igen. Mm. Du kände ju något tryck där. Du slog inte i taket då? Så stod luta. Nej, jag känner ingenting mer. Kan du något? Vad var det som rörde sig? Ja, de där ramlade till. Vilka? Och klakarpengarna. Ja. Kan det vara svajigare här inne eller? Ja, kanske. Nej, inte så mycket. Den står väldigt löst de där. Ja, kanske de gick in där. Var det någon vid kartongen här? Om det var någon där, kom hit och gör sådär. Vad tror du, John? Jag tror vi bryter, va? Vi bryter. Gör en liten avrundning med den här stora kameran. Mm. Och så får alla prata igenom liksom om vad de tyckte var vad som hände på kvällen. Mm. Intressant. Katt kom med. Vad säger du? Katten ska med. Ja, katten måste med. En mjaua. Vad fint. Ja. Så du som vaktar huset. Ja, det är du som vaktar huset. Nu håller den på att rygga död och kallare. Det kan det bli. Det kan det bli.
Den har fått hit att det blir kallare. Men det kan bli så. Ja, i kossorna. Men häst, har man det till hästarna? Ja. Den där mattan blinkar till. Som ligger där. Är det? Ja, några gånger. Ja, det är något där. Ja. Yes, då var natten över. Och vad tyckte ni? Börja med dig. Ja, det var spännande. Flera gånger trodde jag att nu händer det någonting. Och det gjorde det på vissa ställen också. Mm. Och det var mycket med Evelina. Hände mycket runt Evelina. Ute på ängen. Ja, Evelina, vad tyckte du? Ja, det kändes som att det hände mycket runt mig för jag känner att jag kan ta emot det. Styra lite, men det kändes väldigt lättsamt ute på ängen i alla fall där vi märkte av mest. Så det är inget farligt liksom? Nej, kändes glatt på något sätt. Men det var på och efter det mycket liksom. Mm. Johan? Ja, jag håller med. Ängen var ju lite intressant. Huset hände ju inte så mycket. Vi hade lite utslag, men lugnt i huset. Jag håller med. Det var väldigt mycket på åkern och det var väldigt lugnt här. Förutom sängen som gav mycket utslag. Som var elak. Men... Ja, och katten gillar yoghurt. Ja, och sen... Yes. Du? Ja, nej, men jag tycker det var jättespännande. Och det hände jättemycket på åkern som alla har sagt här. Och sen eftersom att vi bor i det här huset så var det väl väldigt skönt att det faktiskt inte var så mycket här. Däremot har det varit, men det verkar ha flyttat ut till åkern helt enkelt. Det bor där istället. Ja, det blir perfekt. Då kan ni gå dit om ni vill ha spänning. Ja. Exakt. Ja, det mest spännande jag var med om det var när Johan berättade för mig på telefon. Och han berättade att det fanns ett ställe vi skulle till. Då fick jag upp en bild i huvudet hur huset såg ut. Och så kom jag hit. Det var exakt det huset. Och det var väldigt konstigt. För jag är inte synsk eller något sånt där. Så ja, det var... Jag kan bara säga att han reagerade ganska starkt när vi kom in. Det där huset, det var ju där jag hade tänkt. Ja, för jag var säker på att vi skickade en bild. Ja. Ja, vi får ju dubbelkolla så han inte har gjort det nu. Men... Det ser inte ut som en vanlig parvilla heller precis. Nej, den ser ju speciellt Ja. ut faktiskt. Så det var märkligt. Ja, det var märkligt. Men ja, det var väl allt. Ja. Sen... Och vi tackar för att vi fick äran att vara med helt enkelt. Ja. Vi får tacka så jättemycket för att vi fick komma hit. Ja, tack så mycket. Jättebra korv och... Vill du tacka för korven också? Och sen fina kalhyggen att gå på. Kan rekommenderas. Men, gillar ni det här så tumma upp klippet och prenumerera på vår kanal. Så syns vi i nästa vecka.